Dags att göra en testinspelning. Klickar du på spela in och sen pratar du. Är det så att du har kopplat in din egen mikrofon i det första uttaget så kommer ditt ljud i vänster öra. Här uppe alltså. Är det så att du har kopplat in din mikrofon i input 2 så kommer ditt ljud att komma här nere, alltså i höger öra. Du behöver prata och se så att ljudvågorna blir lagom. Om de ser ut så här när du pratar, att de blir ganska så ljumma eller små på det här sättet, då är det alldeles för låg volym. Och om du istället har så att det ser ut så här, att det slår i taket betyder att den når ända upp till det ljusa partiet här uppe, då har du alldeles för hög volym. Så att det ska se ut ungefär så här. Tydliga ljudvågor. Då har du en riktigt bra inspelning. Och sen ber du din kollega att prata. Och så ställer du in nivåerna med den andra knappen för inspelningsnivå. Här nere sen. Medan du själv är tyst. Så att du får likvärdiga ljudvågor här nere. För du vill ju att ni båda ska låta ungefär lika högt. Så, när testinspelningen är färdig så är det bara stoppa och jag kan ta bort testinspelningen bara genom att stänga den. Och sen så är det bara att köra på riktigt. När du börjar en riktig inspelning, börja med att be personen du spelar in med att vara helt tyst i en 5-10 sekunder. Detta för att du vill kunna få fram brusnivån där du sitter och kunna ta bort den sen. Därför behöver ni ha en inspelning där man från början är helt tyst. Och inte bara helt tyst utan helt stilla också. På det här sättet. Och då ser man här att när jag inte pratar att det rör sig. Och det är ju då brusnivån som finns i rummet.